ute en halv meter utanför där du har tänkt dig. Där är bra. Då kommer in och hela tiden går fram till hjälparna. Ja, superfint. Då går man ner på riktigt en mjuk. Bra väg. Försök tajma lite mjukare i övergången så att du inte slår sig fri där. Så att du liksom stämmer av nu när den håller om mjukt med benen. Inget enkelt. Bra. Håller ni fram och hjälperna hela tiden så du känner att de inte har att de är hotar i byn. Titta vad du gör. Hjälperna. Det är duktigt. Bra. Nu är det på slutet av denna volten som blir lite jobbigt för dig. Så det gäller att förbereda redan nu. Så du minskar volten och vänder in med blicken ordentligt så du liksom får in en bättre. Det är bara lite när du byter sista varvet som liksom slår sig lite fri. Ja. Det är där du ska lära dig att kunna tajma, vara lite mjukare i axlarna och liksom inte... Ta det på lite större yta. Så redan där börjar du förbereda dig så mjuk. Leder den innanhanden, gummiliknande yta. Ofta är det för lite drivning när de slår sig fri så. Driv lite. Rätt. Hoppar henne fram och ner igen. Så ja. Driv lite extra där liksom. Driv. Nu slår hon sig inte fri. För lite ben. Det blir inaktivt i drivningen antagligen då när hon gör så va. Ja, det är inte på de andra. Det ser ut så. Ja, det är lite. Hej. Hej. Precis på henne framför dig. Det var duktigt. Det gäller att kunna hantera det mjukt i handen sen då, det är bra. Blick nu, då har du slappnat av så du kan titta vad du ska. För första gången som du hade blicken riktigt bra. Ja. Och inte ner i hennes nacke. Driv. Driv. Upp med tårna ner med hälen. Planera med blicken här så hon är nära dig så hon vet var hon är väg. Ja, driv. Du vet att jag inte galopperar idag, det ser man ju. Och upp egen lite grann. Tänk att du ska hitta lite där, för jag tycker nu har du ändå, det funkar, det var rätt så bra. Jag ser vad skillnaden en gång till. Då är det drivningen. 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 Bra! Det är bra. Så det var en ny grej vi kom på idag som inte var där sist. Det var att du driver för lite ibland när den liksom inte hittar formen genom ryggen och baken. Då är det inte att det är på. Det är ganska vanligt att man lätt hamnar i att man jobbar mer förhållandevis i handen än när man gör med benen. Gärna vill ju nästan reagera först i händerna när de reagerar i benen. Där får man riktigt tänka sig för så att man ser till att man jobbar bakifrån istället för att man hamnar i hand. Och det gör inte det för att du är inte hård, det säger det var du lite för mjukt ibland.